So ito 45, ito also may dubbel sa stor, sa stort som, 2 på till 20. Förresten, det är matte 2b och matte 2b ser vux 24, 17. Ska vi börja med A då? Okej. Det är lite bättre kanske. 2 på till 20, dubbelt så stort. 2 upphöjt till 20 multiplicerar med 2. Då har man 2 upphöjt till 20 plus 1. Då får man 2 upphöjt till 21. Så jag fattar inte den här b. Det ska vara hälften så stort som 2 upphöjt till 300. Så 2 upphöjt till 200. Aj, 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 aj. 2 upphöjt till 200. Så har vi 2 upphöjt till 300. Dividera med 2, säger jag. Så har vi egentligen 2 upphöjt till 300 följt med tekniken minus 1 är det. Så har vi egentligen 2 upphöjt till 299. Så det är den som skulle berätta till er. Den här ska vara 2 upphöjt till 21 ska det vara. Dubbelt så stor, hälften så stort.